siktet med själva metallspännet. För att öppna, dra tillbaka den. Upp! Phineas, du tror väl inte att det är farligt? Självklart inte. Känns som en tur i farsans gamla bil. Det drar igång med ett fall på 15 mil. Yeah, håll in ditt hår, din hand, din fot i denna fart. Du kör det som du vill, men det kan vara smart. Permanentes et andos, por favor. Skrik så mycket det går. Runt som i en storm. Och alla skräms av en gummiorm. Se upp, vi kommer. Akta dig, flopp. Vi tar ett år. Yeah.